Mika Möllylä, vad är det som gör att skidåkning är roligt? Ja, jag tycker att vara i naturen och snön är skönt och det är att man får vara med sig själv i naturen och när man tränar i naturen så det är otroligt fint tycker jag. Varför började du med skidor? Jag vet inte riktigt varför men jag tyckte att det var roligt och min pappa åkte skidor och vi bodde då i Sverige när jag började åka skidor. Och då var finnarna Johan Mieto och Pertti Teurajärvi och alla andra, de var mycket bra och Thomas Wassberg var bra. De var mina förebilder så började jag åka skidor. Du fungerar nu som fadder för barnens Vasalopp, 500 barn som ska delta i ett långlopp på skidor. Vad tror du betyder för 2-12-åringar idag? Ja, jag hoppas att jag kan vara en förebild för unga juniorer därför att jag tror att det är mycket viktigt för juniorerna att de har förebilder så de kan jämföra sig själv med dem. Och, så det är vad vi gör kanske påverkar på det vad juniorerna ska göra i framtiden. Och, så jag tror att jag hoppas att jag kan vara en bra förebild i alla fall. Har du också samlat såna här nimmari? Ja, jag har nimmareita hemma. Och från jag var 10-11 år gammal då jag samlade. Jag minns det var en parklopp i Haapajärvi så det var många bra åkare. Det var Marco Albarello, han var ung pojke och nu åker jag med honom här och vinner honom så att det var fint då. Tack ska du ha. Jari Sometsä, vad tycker du att barn och ungdomsidrotten egentligen ska syssla med? Ja, jag tycker att det viktigaste är det att det barn kan idrotta så mycket som de vill och vilken gren vad de vill. Att det behövs inte att vara 10 års gamla professionell skidåkare. De kan idrotta den många olika grenen. Vad är det bästa med skidåkning? Ja, det bästa att skidåkningen, det är svårt att säga, men det att vinna tävlingen, det är absolut den bästa känslan, men också den känslan att träningen går bra och orkar att åka tävlingen och det är nästan lika viktigt. Vad tror du idolerna betyder? Ja, det menar mycket tror jag. Jag har varit själv med sånt tävling, samma typ tävling i Torneå när jag var ungdom, så det var oerhört bra känsla när tävlingen är över. Det menar mycket. Och ni har varit med och skida? Jo. Det var verkligen kul! 490 som är på väg mot mål. Det är Janina Enqvist. Heja Janina! Ja, du har många gånger möjlighet att delta i det här loppet ännu. Ja.